Nästa år är det dags igen. Ha nu en fortsatt trevlig eftermiddag. Märke finns i, om den inte är upphämtad så finns den i informationen, alltså en upphittad bilnyckel. Är det så?
ut en liten ruta sol. Fem droppar te, sälja nöj. Då kan jag få en sol. Jag kan bli kunnig med en aning. Thank you.
vibrar som en människa. Thank you.
Hålla mig.